Gilly, kom. Ja. Zo, kom her da. Ja. Kom her. Her. Og sitt. Duktig Gilly. Duktig Gilly. Duktig Gilly, hva du gjør. Duktig Gilly. Så vi sender husvenner med Fredrik, så vi kan slippe ned henne. Nå. Hei, kom. Ja, så kom da. Ja. Ja, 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 ja. Her var det. Bra, du. Kan Fredrik kalla på honom? Det är kul. Kalla på honom. Han börjar bli trött. Kom här. En gång till. Ja. Hit. Ja, så långa svänger bara runt ett tag. Här. Sitt. Sitt. Så är jag duktig kille.